Hejsan allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny video på min kanal och till ett nytt fall. Jag har tänkt på min framtid på YouTube och jag tänker att jag ska försöka göra en vlogg typ varannan eller kanske var tredje video som jag gör. Så fortfarande mestadels true crime, men också blanda med vloggar eftersom att det var så många som ville att jag skulle fortsätta göra vloggar. Och det funkar jättebra med mig, det är väldigt enkelt för mig att göra vloggar, jag behöver inte tänka så mycket. Så absolut så ska jag göra mer vloggar åt er. Men idag och i dagens video så ska vi prata om ett fall som jag tycker är så viktigt att prata om, just eftersom att det är ett svenskt fall och ett fall som inte är löst än, ett fall som är ett mysterium och som jag tror att många svenskar verkligen har med sig. Jag tänker på det här fallet flera gånger per år för att det är så sjukt att det fortfarande, vi fortfarande inte har några svar, och jag har velat täcka det här fallet väldigt länge, men det som har stoppat mig är att det inte finns jättemycket information där ute och att vi fortfarande inte har några svar, och jag vill inte gå ut med information som inte stämmer för jag vill inte råka förstöra någonting. Men jag har bestämt mig att jag tror att det är bättre att jag gör en video om det så att jag kan använda min plattform till att få mer ögon på det här fallet, just eftersom att det är ett svenskt fall. Och då kan det ju vara så att någon av er som kollar på den här videon kanske bor i området, har varit i området, har någon information som skulle kunna hjälpa polisen eller Mattias familj. I så fall så är den här videon så värt det för mig, för att allt jag vill är att den här familjen ska få lite ro. Men innan jag går alldeles för fort fram så ska vi prata om fallet om Mattias Borg i dagens video, som är en ungdom. Han var 17 år när han försvann för nästan 4 år sedan, och det är ett så sjukt fall. Men jag ska inte säga något mer, utan jag tycker att vi hoppar in i dagens fall. En liten disclaimer innan jag hoppar in i fallet är att jag har lyssnat på en podcast som heter Försvunnen, som är jättebra. Den heter Fallet Mattias och så finns det 8 delar om jag inte minns fel. Och där har jag tagit massa av min information, och sen så har jag också tagit ifrån olika artiklar på nätet och försökt från hans mammas Instagram. Jag lyssnade faktiskt på en väldigt intressant P3-dokumentär med Erika Borg, alltså Mattias mamma, och jag rekommenderar verkligen alla er att lyssna på den dokumentären eller podcasten. Det var så sorgligt och jag tycker så synd om Mattias familj. Mitt hjärta går verkligen ut till dem. Så jag tycker att ni ska gå in och lyssna på det avsnittet efter ni har kollat på den här videon. Jag länkar det nere i beskrivningen, och där så får man följa Erika och hon berättar om hela händelseförloppet i hennes point of view, och jag tycker verkligen att det är viktigt för att få en bättre uppfattning om exakt vad det var som hände kvällen till den 5 december. Om det är någon information som inte stämmer, så behöver ni inte attackera mig, för att jag har försökt mitt allra bästa att få upp en bra tidslinje och allting. Men eftersom att det här är ett olöst fall, det är fortfarande ett pågående fall, så finns det lite information som kanske är lite oklar. Så med det sagt så ska jag berätta om Mattias Borg och det lilla som jag vet om honom. Eftersom att han var en väldigt privat person så har det varit lite svårt att få fram information om honom. Men det jag vet är att han var 17 år vid tiden av försvinnandet. Han bodde i Ljungby och han hade en tvillingbror och en mamma som verkar vara väldigt kärleksfull och närvarande. Jag tror att han bodde med sin pappa också, men jag vet inte helt säkert hur familjesituationen var. Det jag vet är att han hade en mamma och en tvillingbror i alla fall. Och han och hans tvillingbror umgicks i samma kompiskretsar, verkar det som. De båda var väldigt smarta och var tydligen killar som man hade väldigt intressanta konversationer med, vilket jag tycker säger väldigt mycket när en kille beskrivs som att han är intressant och man har intressanta konversationer med honom. Han och hans tvillingbror var tydligen väldigt duktiga på friidrott och på att springa långdistans, och de gillade att spela som de flesta killarna i 17-årsåldern gör. Om helgerna så brukade de ha häng eller krök hos olika utav gängmedlemmarnas hus, och tydligen så var det en utav deras kompisar som heter Lukas som hade ett hus där han hade en källare typ helt för sig själv, där de ofta brukade hänga just eftersom att de fick lite privacy. Innan det att Mattias försvann så hade han berättat för sin kompis att han hade drömmar om att en dag kanske bli lärare. De skulle ta studenten
snart och han hade nämnt att han hade en plan på att börja plugga till lärare eftersom att han hade tyckt att det var väldigt kul att få lära folk, vilket jag tycker är så coolt att han verkligen hade en passion för det. Fallet börjar den 4 december år 2020 och om ni inte kommer ihåg exakt vad som hände under den här tiden så kan jag fräscha upp ert minne. Det var coronatider vid den här tiden och jag antar att man inte fick gå på fest och sånt. Alltså såklart är det jättesvårt att ha koll på alla och vad alla gör, men jag har för mig att vid december 2020 så fick man typ inte umgås mer än, var det 10-12 personer i ett rum eller någonting. Men i alla fall, vid klockan 8 på kvällen den 4 december så bestämmer sig Mattias och sin brorsa för att cykla till deras kompis Lukas hus för att de skulle på ett litet häng eller krök. Och det här var en fredagkväll så de kommer dit vid 8 på kvällen och sen så sitter de i källaren och krökar lite, lyssnar på musik, har roliga konversationer. Och där så träffar Mattias flera utav sina kompisar, tjejer som killar. Och han ska tydligen ha druckit runt 2 öl och en grogg med lite sprit. Om man bara har druckit det som jag nämnde så borde han inte vara så full. Men där är informationen lite oklar. Vi vet inte riktigt exakt hur mycket han drack. Och det är svårt för oss nu i efterhand att hålla koll på exakt hur mycket han drack där och då för 4 år sedan. Men vid klockan 9, alltså typ en timme senare, så bestämmer de sig för att sticka till ett annat krök eller en annan fest. Eftersom att det verkar som att Lukas föräldrar skulle komma hem och de ville bara åka till ett nytt ställe. Så den här nya kröket skulle vara typ 600 meter bort ifrån huset som Lukas bodde i. Så de börjar vandra till den här andra festen och så är de där ett litet tag. Men typ 3 timmar senare så bestämmer de sig för att lämna den festen för att gå tillbaka till Lukas. Och det är lite oklart om så att festen typ blev nedstängd eller om de bara bestämde sig för att gå tillbaka till Lukas. Men på något sätt så slutar de i alla fall upp vid Lukas hus igen. Där de fortsätter hänga och kröka lite. Och tydligen så var det flera utav kompisarna som skulle sova över hos Lukas. Så de började ta upp madrasser och grejer. Men Mattias bestämde sig för att nej, jag tror inte jag vill stanna här. Utan jag vill bege mig hem ikväll. Så strax efter klockan 1 den 5 december. Alltså natten från den 4 till den 5 december. På lördagsmorgonen vid 1 på morgonen. Så säger Mattias att han ska börja bege sig hem. Så han sticker och inte nog med att han bara sticker, utan han sticker utan sina skor, utan sin jacka och utan sin telefon. Vilket är väldigt konstigt eftersom att det här var i början på december, det var superkallt och att dra utan skor och jacka i december är inte smart. Jag tror inte att de flesta hade gjort det. Och han lämnar också utan sin cykel och han hade ju cyklat till det här huset. Så det var verkligen inte vanligt för Mattias att bara sticka utan alla sina saker. Men det här går jag att förklara om så att han var liksom jätteberusad och inte kunde tänka klart. Men från det vi hade hört innan om att han bara druckit 2 öl och typ en grogg, så borde han ju inte vara så berusad att han glömmer alla sina ägodelar. Men i alla fall, det verkar som att Mattias sticker innan sin tvillingbror sticker ifrån Lukas hus. Men lite senare så bestämmer sig tvillingbron för att också åka hem. Och när han kommer hem till hans och Mattias gemensamma hus så märker han att Mattias inte är hemma än. Och det här tyckte han var väldigt konstigt för att han hade ju stuckit efter Mattias och han skulle ju bara dra hem. Så vart är Mattias? Och det är då som det verkar som att tvillingbron gick och väckte mamman, eller om mamman fortfarande var vaken. Men på något sätt så meddelar han sin mamma om att tvillingbron Mattias inte har kommit hem än. Så hon börjar bli lite orolig och de båda två bestämmer sig för att gå ut och leta efter Mattias för att se om han liksom är i närheten. Och det här var ju på vintern och jag tror att vi alla har hört mardrömshistorier om människor som har blivit fulla på vintern och så promenerar de hem från någon fest, men de är så fulla så att de typ somnar, däckar i en snödriva och sen så fryser de ihjäl. Så
Jag förstår absolut varför båda två var oroliga när han inte hade kommit hem, just eftersom att han kanske kunde ha somnat i någon snödriva. Och jag tror absolut att det var det deras liksom hjärna gick till. Jag tror inte att de tänkte att oj, Mattias har blivit kidnappad eller någonting illa har hänt honom. Jag tror mer att de var oroliga över att han liksom hade vandrat iväg någonstans och somnat. Vid klockan 1 på natten den 5 december så var det 0 grader, så det var superkallt och de började gå ut och leta. Nu ska jag berätta vad vi vet som hände den här natten. Och det är att vid 01.20 så startar Mattias ett larm på ett garage vid ett hus i närheten. Vi vet också att han 01.30 syns på en övervakningskamera till ett annat hus. Och någon gång mellan 01.20 och 01.44 så ska Mattias ha knackat på hos en familj. Och när han knackar på så ska mannen i huset ha öppnat och frågat vad han ville. Och då så ska Mattias ha tittat ner på sina fötter som han inte hade skor på, han var barfota. Och sedan så hade han kollat upp och frågat mannen om en kopp te. Men den här mannen tror att det är en ungdom från villaområdet som bara skojar med honom. Och den här mannen hade också haft inbrott bara några veckor tidigare. Så han var väldigt misstänksam av Mattias och vill inte liksom bjuda in honom mitt i natten. Så därför så bad han Mattias att sticka. Han sa nej, tyvärr, du kan inte få komma in. Och det här har den här mannen nog väldigt dåligt samvete över idag, vilket han inte borde ha, för att han hade ingen aning om vad som skulle hända. Och självklart så släpper man inte in en ungdom mitt i natten. Jag hade inte heller gjort det. Nu vet vi ju att han troligtvis bara frös och bara ville ha hjälp. Men jag förstår att den här mannen inte släppte in honom, för att man måste ju liksom tänka på sin egen och sin familjs säkerhet och inte bara släppa in främlingar. Han ses också på en Snapchat-video som en tjej hade spelat in som bodde i området. Och tydligen så ska Mattias ha gjort samma vid det här huset. Han ska liksom ha ryckt massa i dörrar, och den här familjen hade väl märkt att det var någon ungdom som sprang runt i deras hus, och då så ska en tjej ha filmat honom på en video. Och den här familjen hade också haft inbrott tidigare, så de var inte så supersugna på att bjuda in honom i huset. Men de försökte hjälpa honom med direktioner till vart han skulle, och de pekade liksom i riktningen som han borde gå i om han ville komma dit han ville komma. Och det verkar som att han ville komma till centrum eller hem till sig själv och behövde hjälp med att hitta. Så när han hade fått hjälp från den här familjen så ska han ha sagt på återseende och sen sprungit iväg. Men den sista gången som han ska ha setts vid liv är klockan 01.50, och då så ska han ha stött på två män mitt i natten, och han ska fråga de här männen vart vägen till centrum är. Och då så ska de ha pekat åt vänster och sagt att liksom, om du går till vänster så kommer du komma dit. Och då så ska han ha sprungit till höger och sagt på återseende. Så de här männen tyckte det här var väldigt konstigt. Så vid 02.19 så har Mattias mamma och bror letat efter honom ett tag, men de ser inga spår av honom och blir självklart superoroliga och bestämmer sig för att ringa till polisen. Så de blir meddelade om att en ungdom i 17-årsåldern är borta och försvann på väg hem från en fest. Han är 1,75 cm lång och vägde ungefär 65 kilo vid den här tidpunkten. Han hade också jeans och en vit tröja på sig. Så en polispatrull kommer till platsen där Mattias senast sågs, alltså till festen eller till köket. Och där så börjar de kolla igenom hela huset hemma hos Lukas för att se om de hittar några spår av Mattias. De frågar också och liksom intervjuar alla som hade varit på festen eller de kunde komma åt i alla fall, för att få mer information och se om någon hade sett någonting konstigt, om någon hade några ledtrådar på vart Mattias kunde ha tagit vägen, om Mattias hade sagt någonting till någon av dem om vart han skulle. Så det här huset ska ha legat på en väg som heter Ogårdsvägen, och de letar upp och ner från hela den vägen och i området runt om. Så om någon av er som kollar på det här bor i närheten eller har varit vid den här gatan, så om ni vet någonting, hör av er till polisen eller till Mattias mamma Erika Borg, för att det här är ett väldigt seriöst fall, och som det ser ut nu så har vi inte så mycket att gå på och alla tips behövs. Allting som, all information är viktig information som kan leda till sanningen och till lite ro för hans familj. Polisen i området var nog inte jätteoroliga för Mattias säkerhet, just eftersom att ungdomar typ anmäls som försvunna hela tiden, eller inte hela tiden, men det händer väldigt ofta att ungdomar som är på fest
och inte kommer hem. Dess föräldrar eller vänner tror att de är försvunna och anmäler till polisen när de egentligen bara hade kanske dragit hem till någon kille eller till någon tjej och glömt höra av sig till sina familjer för att de är berusade eller någonting. Men just eftersom att det här var mitt i vintern så var de väldigt oroliga att han skulle ha somnat i någon snödriva eller någonting. Dagen efter så sprids nyheten på Facebook och nyheter och allting och alla får reda på att Mattias är borta. Och de vännerna som inte hade blivit intervjuade av polisen på plats när de kom till huset fick ju reda på det, och då var det en av hans tjejkompisar som vart superchockad för att hon hade liksom snackat med honom kvällen innan om att han ville bli lärare och allting, och allting verkade bra, och sen bara några timmar senare så är han försvunnen och ingen har någon aning om vart han har tagit vägen. Men alla hans vänner börjar hjälpa till att leta, och Missing People går också in och hjälper leta efter honom överallt, och det är jättemånga frivilliga som hjälper till. Och 2 dagar efter hans försvinnande så kommer polis ut och säger att deras sökinsats efter Mattias avslutas för att de inte hittar några spår. Som jag har förstått det så stämmer det inte riktigt dock att de typ slutade leta efter Mattias, utan det verkar mer som att de istället började typ kolla in på ledtrådar och de slutade med den initiella sökningen runt om, då de bara gick runt och liksom letade, för jag antar att de hade kollat överallt och inte kunde hitta någonting. Så den typen av sökning slutade, men de fortsatte göra deras jobb från typ deras datorer med att ta reda på ledtrådar och följa upp ledtrådar på det sättet istället. Den 9 december, 4 dagar efter hans försvinnande, så får hans mamma Erika ett samtal från en person som säger att hen vet vart Mattias är, och att personen kommer ge informationen till Erika om så att hon ger honom 25 000 kronor, vilket är helt sjukt att höra av sig till en mamma när hon är så förkrossad och säga att man vill ha pengar för att hon ska få höra vart hennes son är. Hon meddelar ju självklart polisen om det här, och då så börjar polisen en förundersökning om misstänkt människorov. Och det är efter det att de får en indikation om att Mattias Borg inte skulle ha försvunnit frivilligt. No shit, såklart han inte försvann frivilligt mitt i natten. När polisen sedan försöker spåra det här numret som skulle ha hört av sig till Erika, så får man inte fram någonting, för att det här numret ska liksom ha stängts av, eller jag vet inte exakt hur det går till, men det var tydligen omöjligt att spåra vem den här personen som hade ringt var, vilket gör mig så frustrerad. För att man vet inte om det här var en person som på riktigt kanske visste vart Mattias var, eller som hade gjort någonting mot Mattias, eller om det bara var en prankster som försökte utnyttja situationen för att få pengar, vilket är så sjukt. Men det händer mer ofta än att personen som på riktigt har tagit offret ringer till familjemedlemmen. Det händer jätteofta tyvärr att människor försöker utnyttja en förkrossad förälder för att få pengar för ens egen vinning. En annan grej är att många människor verkar ha lite olika åsikter om hur full Mattias var, eller hur berusad han var vid den här kvällen, eftersom att hans mamma och vänner inte tyckte att han verkade så full, utan han var bara lite extra glad och han ska bara ha druckit några öl och typ en grogg. Medan polisen och människorna som ska ha sett honom senare den kvällen, när han liksom sprang och ryckte i dörrar och när han knackade på och startade larm, de människorna tycker att han verkade väldigt berusad, just eftersom att han sprang runt och liksom ryckte i dörrar och knackade på om att få te från en främling. Men det där är också jättesvårt att säga, för att alla människor reagerar olika på alkohol. Jag är väldigt lättpåverkad och skulle nog inte springa runt barfota och utan jacka på vintern. Men jag skulle nog absolut kunna göra liknande saker om jag hade liksom druckit hälften så mycket som några av mina kompisar hade druckit, eftersom att de kanske är mer svårpåverkade än vad jag är. Det är dock jättesvårt att säga hur påverkad han var, eftersom att ingen vet exakt hur mycket han hade druckit, och alla är ju också olika lättpåverkade. Liksom, han kanske blev jättepåverkad av de 3 enheterna som han drack, eller om så att han fick i sig något annat, frivilligt eller ofrivilligt, på festen. Det vet vi inte, men det finns väldigt mycket teorier där ute. Så polisen börjar kolla in på alla ledtrådar, och en ledtråd eller teori som de får är att Mattias ska ha trillat i Lagan. Och Lagan är en å som låg i närheten där han senast hade setts.
Och det var flera hundar, för att när de sökte jätteextensivt så var det liksom sökhundar, ni vet, som är tränade för att kunna sniffa till sig doft och sånt. De hade tydligen lett poliserna till ån flera gånger, vilket indikerade att det var några spår av Mattias eller av typ en förmultnande kropp i ån. Däremot så söktes den här ån väldigt noga utav flera dykare och poliser, och många människor som var frivilliga försökte kolla igenom ån, men de hittade inga spår utav Mattias. Och det är väldigt intressant att hundarna däremot ledde poliserna till ån, men det kan mycket väl vara så att Mattias kanske var i närheten av ån, eller att han en gång hade legat i ån, eller det finns oändligt med teorier, men bara för det att de inte hittar honom nu betyder inte att han aldrig har varit där, om du förstår vad jag menar. Jag läste faktiskt en superintressant artikel om den här teorin om att han skulle vara i ån, för att det är mycket möjligt att han var i ån under en tid, men det är supersvårt att söka i vatten för att det är en helt annan grund, man ser ju inte lika tydligt som man gör när man letar på land, och man måste använda sig av olika båtar och man försöker liksom tömma delar av, och det är komplicerat, som jag tror att ni förstår. Men tydligen slog det ett kraftverk i närheten, och när det kraftverket öppnar sig för att typ släppa ut vatten, så är det mycket möjligt att Mattias, om han har varit i ån, att han försvann med ut i strömmen, ut när kraftverket öppnades. Och om det hände så kan ju han vara på massa olika ställen, i massa olika vatten. Och det är ju mycket, mycket svårare att söka efter honom om så i fallet. Erika verkar dock tycka att polisen ägnade för mycket energi på att leta i ån, för att det var svårt att kolla på andra. De kollade inte på så mycket andra tips, verkar det som, eftersom att de var så fokuserade på att hitta honom i ån. Vilket jag förstår, att hon måste ha känt sig så hjälplös, så förvirrad, så hjärtekrossad, alltså inte kunna bearbeta sorgen, för att hon var säkert i fight or flight mode och bara tunnelseende på att hitta honom. Så nej, jag kan inte ens tänka mig hennes smärta. Och det är väldigt viktigt att komma ihåg att ni kollar ju på mig, ni ser den här videon och så tänker ni på Mattias. Men sen så kommer ni gå vidare med era liv, och för Erika och för Dennis så är det inte så. De har ständigt smärtan som ni känner när ni kollar på den här videon och får höra att man inte vet vad som hände. Den lever de med konstant, och jag kan inte ens tänka mig hur det är. Så jag tycker det är jätteviktigt att man visar kärlek till Erika och Dennis, och om någon vet någonting, snälla gör det ni kan för att få den informationen i de rätta händerna. Men mina kära vänner, det här är faktiskt allting för del 1 på det här fallet. Jag tänker att jag ska dela upp det, eftersom att det är så mycket information där ute och det är 8 delar av en podcast som jag har lyssnat på. Så jag kommer omöjligt få in allt i en video. Men jag vill jättegärna höra era åsikter nere i kommentarerna. Det här fallet är så sjukt, och om det är någon som vet någonting, snälla hör av er till polisen eller till Mattias familj. Och med det sagt så hoppas jag att ni får en fortsatt underbar dag, så ses vi snart igen i min nästa video.